här och promota Lägersommar som är en satsning varje sommar där massor med barn, unga, vuxna får möjlighet till att prova på aktiviteter i olika lägerformer. Berätta, vad är det för former då? Ja, alltså först har vi ett läger mellan vecka 24 till vecka 26 varje sommar där barn från lågstadiet till och med mellanstadiet har möjlighet att prova på aktiviteter ute på Kilenegården. Vi hämtar upp barnen tillsammans med våra lägerbussar som åker runt och vi har både feriearbetare och huvudledare på plats som tar hand om barnen och massor med föreningar som kommer dit och visar upp sin verksamhet. Det verkar som det var många med förra sommaren. Ja, vi hade för att vara helt exakt 265 barn med på enbart det lägret. Men någonstans, om vi tittar på hela paraplyet Lägersommar, så når vi ungefär 1000 personer i Hammarö kommun i form av utlån via pop-up och fritidsbanken, men via våra seniorläger och simskoleverksamheten som också är en del av det här paraplyet. Då. Rune Wallgren heter jag, kommer från Optinet. Vi håller på med IT, IT-drift, programvaruutveckling. Hur ser det ut för det nu för tiden? Ja, men det ser väl ganska bra ut tycker jag. Så att nu är vi med här på den här mässan här på Hammarö. Och det är ju mycket folk här, så det är trevligt. Det är nästan det minsta var, men den här är jättebra. Upp till 10 pers ungefär på arbetsplatsen. Du kan inte göra kambryggningar, men du får en väldigt god kopp kaffe. Du har hela bönor, choklad, mjölk. Så den gör ju precis som de stora, men är mycket mindre. För mig är det väldigt lätt att ta med bilen när man är på sådana här mässor och så. Så det är därför jag väljer att ha både den lilla vatten och den lilla kaffemaskinen. Men den har sån kapacitet så vi hela tiden kan få folk att smaka hela tiden. Jag blir nyfiken på den här med vatten här också. Här var den, i... den här är väldigt bra för att den kan ha på en bänk. Sen så har du vanligt vatten, sen så har du kylt vatten. Lätt kolsyrat och mycket kolsyrat. Så du har två olika kolsyrahalter. För där är vi också lite olika. Men sen lockar det ju väldigt mycket folk att dricka mer vatten. Vilket som är väldigt vi bra för den oss. Vi satt en av flaskorna. Ta en flaska. Ja. Granatäpple till exempel. Det är min favorit. Ja, vad gör du med den där då? Det här är en essens. Och det är bara rå granatäpple. Okay. 500 muggar kan du fylla. Och så ha en smaksättning. Det är så man liksom smaksätter vatten. Är det för att det blir lättare att dricka vatten? Mycket vatten eller? Vi lockas ju att dricka mer. Och det är bra med den balansen. Berätta lite, jag ser ju alla kartonger ni har här. Ja, men precis. Vi visar upp några produkter som vi producerar ute på Skogal för att inspirera lite på vad vi gör. Det är lite grann själen här ute. Ja, ja, men faktiskt. Vi har funnits här länge så måste vi vara här och visa upp oss också. Vi möter ju många av våra medlemsföretag på såna här event, men det är också viktigt, vi har ju skolorna här så att ungdomarna får veta vad vi gör för någonting. Vi jobbar ju jättemycket med kompetensförsörjningsfrågan, för det är ju många företag som har en utmaning att hitta kommande kollegor. Vad många företag har ni under paraply? 1200, från soloföretagaren till de största industrierna. Från södra Värmland till norra Värmland? Ja, man kan säga, och även utanför Värmland faktiskt. För det är många som har en liten hubb i Värmland eller sin marknad i Värmland och så vidare och vill hänga med oss. Goda hamburgare står det här. Ja, jag har ju sedan nyår startat en högrevsburgarbar i butiken. Och den är den bästa på Hammarö? Det här är ju Hammarös godaste burgare. Och vi har även Hammarös godaste sushi med ett samarbete med Happy Kitchen. Okej, tidigare jag tänkte på bensinmackar då, men nu är det nästan inte så mycket bensin, men ni förändras. Ja, men det, så är det ju. Även dagligvarorna går ju mer mot färdigt. Så att i min butik så säljer jag 200 färdig lunch och middagar. Jag säljer 100 hamburgermenyer och jag säljer 50 sushi-menyer. Så, och kanske 100-150 färdiga baguetter om dagen. Så att det har ju förändrats massor mot det var förr när vi beredde vår egen smörgås. Nu köper de färdiggjorda. Det ska vara enkelt. Det ska vara enkelt och snabbt och ett snabbt kundvarv. Och folk handlar både på nätet och handlar i appen för att hamburgaren ska stå färdig. Men det ska vara snabbt och enkelt, absolut. Berätta lite om utbildningen. Ja, det är en yrkeshögskola. Den är tvåårig, en bred utbildning. Och vi har ju... Det är vårt sågverk här då, men vi har ju ett riktigt sågverk på skolan.
Så eleverna som går hos oss, de får arbeta med en stock, de får såga den själv, de får torka den i våran tork och sen får de lära sig att bearbeta och förädla materialet. Här har vi en liten pall som en tjej har gjort, som försvann alldeles nyss här. Men de får lära sig CAD-ritning, de får lära sig sköta en CNC, hur det är att använda handverktyg. Vi var även med på Stockholm Furniture Fair i år. Fick jättegott, bra respons ifrån de som besökte oss. Hur har ni det här ute med uthyrning? Hur mycket som helst. Det har varit en fantastisk vinter. Vi har redan i år har vi lånat ut 2300 prylar. I fjol hade vi 4000 på hela året. Alla glada och nöjda är, alltså med priserna som har gått upp i backarna, så kommer de att låna gratis utrustning hos oss. Har möjlighet att komma och åka ut och åka skidor. Mycket i backarna lokalt, Kil och Dömle och Grums och Brynfjorden. Så vi har lånat ut väldigt mycket skidor, längdskidor för att spara liftkort, mycket skridskor. Så det är så himla kul att så många hittar ut till fritidsbankarna i hela landet i och för sig. Gott. Härligt. Hans Eriksson, Hammarö Golfklubb, berätta. Ja, vi ser fram emot en härlig säsong med en bana av förhoppningsvis väldigt god kvalitet som vi brukar ha. Och även om konjunkturen är som den är, så ser det väldigt stabilt ut medlemsläget för oss. Det känns positivt, spännande. Glimt TV träffade ju Malte Åkesson förra våren här. Hur har det gått för den? Det har gått bra, framförallt på tränarsidan, där han faktiskt fick ett stipendium som Hammarös ungdomsledare 2022, så det var fantastiskt roligt för honom. Sen golfmässigt, ut på tävlingstouren har det varit lite tuffare, men han kämpar på och vill fortsätta utvecklas. Annars golfen då, så där, vad tror du om golfen inför året? Jag tror på ett fortsatt högt speltryck, gör jag, och ja, att folk fortsätter att spela på sin hemmaklubb och spela i sin hemmaregion. Vi följer lite pandemimönster, tror jag, nu när konjunkturen är som den är. Kommer ni med några nyheter eller så där? Ja, bättre banan naturligtvis, där det varje år. Ja, vi har ju faktiskt gått in i ett spännande projekt där vi renoverar upp våra bunkrar. Det kommer ta några år, men vi har påbörjat. Och sen har vi ju en annan rolig nyhet, att vi har en ny tränare i Birger Källstedt. Och det känns väldigt kul, och en ny satsning på hela vår idrottsverksamhet. Snart är gräset riktigt grönt. Ja, vi hoppas verkligen på det. Den kylan som kom nu var ju lite tuff för oss, men vi hoppas att vi är igång här i andra halvan av april. Det är vad vi hoppas och tror på. Kajak här, det är ju mycket vatten runt Hammarö. Ja, det är mycket vatten och det finns jättefina paddelmöjligheter som man kan se på våra kartor här då. Allt från kanske lite lugnare vatten i ådrarna och allt ut i Vänern. Men inte för långt ut. Du berättade förut att det var lite obemannat sådär. Så att, Ja, det är obemannat och det betyder att allting sker ifrån nätet. Man bokar, betalar, får en kod, låser upp, åker till den här kajakomaten, låser upp. Åker ut och paddlar några timmar kanske. Och sen åker man tillbaks, ställer in kajaken, låser låset och så är det klart. Vad kallar du kajakmaster? Kajakomat. Okej. Och vart finns de då på ön här? Mörudden. Och från och med i maj så ska vi också öppna en vid Ådran, Lunnaparken, om ni vet vart det är. Det blir skönt nu när det blir fint ute. Det blir jättegött. Så kom och paddla. Berätta om UFR då. Ja, det är väldigt roligt och spännande. Och det ger mycket erfarenhet och det är väldigt roligt för framtiden och om man vill utveckla eller bra i arbetslivet också. Mm. Hur började du med det här? Vi har en kurs som heter entreprenörskap och företagande som man gör liksom i skolan. Så vi går i trean nu. Och så i ettan och tvåan har man ju liksom jobbat om liksom det här teoretiskt och nu får man testa det praktiskt och göra det också, så det är väldigt kul. Träffa lite folk. Ja, precis. Jo, men det är lärorikt. Ja, det är det verkligen. Vi förser industrin med hållbara ventiler och fyller 50 år i år. Okej, rätt stort företag här ute på ön. Ja, vi är ungefär 45 anställda på Hammarö, men ungefär 110 totalt i företaget. Vad tycker du om något sånt här då, när ni får träffa lite folk och så? Ja, men det är jättekul. Kul initiativ av Hammarö kommun att göra en sån här mässa. Berätta lite grann här.
Ja, Hammarö Rörinstallationer är ett VVS-företag som kör både installationer och servicearbeten. Vi gör allt från badrum till nyproduktioner, villor, till service som sagt. Vi hjälper till med allt inom vatten, avlopp, värme. Och sen så finns ni utgår ifrån öa? Ja, det gör vi. Det gör vi. Men det är ju Karlsson med omnejd, kan man säga. Ja, vi håller på med massage och träning på Solgatan 9 i Skoghall. Det finns lite behov i det, eller det, va? Om det finns behov? Ja, det finns väldigt mycket behov. Och framförallt efter pandemin och sådär så är det många som faktiskt har slutat att träna. Så att vi försöker hjälpa så många vi kan. Ni vill ha den tillbaka i träning? Ja, absolut. Det är ju kul ju mer människor som faktiskt kommer ut i träningen och hittar det här nya som finns idag. Att man, det finns ju nya metoder och nya sätt att faktiskt ha kul med träningen. Det är ju det är roligt som är nyckelgrejen med träning, tycker vi verkligen. Njuta med nöje. Ja, precis. Så är det extra gött att lägga sig på soffan sen. Så är det ju. Djupängen äldreboende här på Hammarö. Det är där de spränger banker? Ja, det är det. Det är där det händer. Berätta om er. Jag och mina kollegor, vi är aktivitets med de äldre. Så vi anordnar olika aktiviteter varje dag med dem. Bland annat kasino eftermiddagar. Och så har vi andra aktiviteter. Imorgon till exempel har vi restaurang, tre rätters. Och då får anhöriga följa med och äta gott och vara en fin upplevelse med den anhöriga. Ni tar ut svängarna lite? Extra, extra. Så de får uppleva fina dagar hos oss. Mm. Extra allt? Ja, extra allt. Mm. Berätta hur det är ute i kommunen. Ja, det var rätt så spännande projekt som pågår just nu. Det är ju skolor och en del förskolor har blivit klara. Och det har inte kommit in så mycket små ärenden, men det börjar på att släppa lite nu. Det kom in några stycken i en bostadshus. Och annars har det varit rätt så dött under vintern. Mest tillbyggnader och elstäder. Och fin kommun med vatten runt och allting. Ja, så det har ju varit en del strandskyddsdispenser också då, som har gått igenom. Och så där. Kom in lite nya sådana ansökningar. Så att vi har väl börjat på att bli lagom tillströmning. Händer det någonting när det blir grönare och sommar och så, eller? Då händer det lite mer, ja. Så att vi får ju inte vara helt tomt på folk på under semestertid. Då måste ju vara finnas någon tillgänglig. Så att. Men då det brukar hända mest på sommaren. Du är med och rullar igång den här massan? Ja, det har varit mitt skötebarn under en lite längre tid. Så det känns jättekul att den äntligen har kommit igång. Mm. Hur tänkte du när ni har börjat dra igång och gjorde det? Jag tänkte att det är ganska viktigt att visa upp vilken mångfald. Och, ja, vi har så många olika branscher här på Hammarö. Och just att visa den här mångfaldheten och stoltheten. Och sen att vi tillsammans kan jobba mot det här med kompetensförsörjning som flera, inklusive vi som kommunen, behöver. Vi behöver nya resurser in. En fin kommun med lite vatten runt och sådär. Ja, men eller hur? Det är ju fantastiskt. Vi ligger ju i Vänern, vet du?